Bingolotto presenteras av STS Solresor. Hej och välkomna till Bingolotto. Här står jag med Per Gessle. Per. Hej. Du får en 100-lapp av mig om du gissar vem som har skrivit det här brevet som jag har fått. Lyssna här. Klagomål, klagomål, klagomål. Jag tycker ni är tråkiga på Radio Halland. Varför? Jo, därför att ni aldrig spelar vår platta, Gyllene Tiders första EP. Ni spelar ofta, åh, så ofta denna släpiga, sega gammeldans. Men lite rock kan man väl aldrig få höra? Jag menar, ni är ju faktiskt ett hamstaband. Eller vi är ett hamstaband. Dessutom hyfsat populära av skivförsäljningen att döma. Jag, till där med flera, tycker att ni borde släppa loss GT-eten lite oftare. Mm. Eller, jag med flera. Det var faktiskt jag en gång i tiden. Februari 79. Just det. Den hänger på väggen på Radio Halland. Ja. Har jag sett den där. Har det hänt någonting sen dess då? Nej, nästan ingenting faktiskt. Nej. Det står stilla. Här är det funkar. Tack så mycket. Oj. Hallå. Hallå. Hej svejs. Det är fjärde advent. Det är dags att säga god jul och grått nytt hår till er allihopa. Vi har inte bara Per Gessle och Sanna och Plumber med oss idag. Vi har Lena Philipsson här också. Det är bra laguppställning. Mycket bra laguppställning har vi idag. Dessutom har vi flera olika teman kan man säga. Ett av dem är här ska vi säga. Häng med här bort ska vi säga. Vi har lite bilar. Vi har extra mycket bilar idag faktiskt. Totalt 9 stycken bilar är det som ska byta ägare. Vi har nycklarna här och några är det som kommer att bli extra lyckliga. Några fler än vanligt alltså idag. Dessutom har vi något av ett tennistema också, mer om det lite senare. Men nu öppnar vi garaget och kör ut de här 4. Oj, där. 4 var det bara. Det är 4 stycken S40 som ska byta ägare. Edition-modellen är det. Serien heter Edition. Värdet på de här är 218 600 kronor. Och vinnarna har lott 5 069, 25 421, 5 070, lott 25 855. Serie 5062 och lottnummer 19 723 och serie 5059, lottnummer 31 013. Grattis! Ni har vunnit Volvo S40. Lotten är sålda i Torshälla, Borlänge, Älandsbro och Borås. Minsan, där har ni vinnarna. Nu tar vi fram duttpennorna och går på spelens tacos, nämligen bingo. Ett fint sätt att umgås. En vågrätt rad ger 100 kronor. Två vågrätta rader ger 500 kronor. Hörnbingo. Då får man vara med på uppesittarkvällen. Och då har man chans på riktigt mycket vinster. Men vi ska snacka mer om det lite senare. Nu kör vi ettans bingo. Här är första numret. Lycka till. Olof 65. 6-5. Där ser ni en riktig gitarrlegendar som han heter när man fortfarande lever. Och det gör han i allra högsta grad, Ulf Akenius. Ivar 21. 2-1. Niklas 45. 4-5. Och där ser ni Åke Lidén som är kontrollant idag. Kontrollerar så att allt går rätt till. Han borgar för att vi inte fuskar helt enkelt. Gustav 52. 5-2. Det är Inger Larsson som har vunnit extra chansen. Olof 74. 7-4. Niklas 38. 3-8. Ivar 25. 2-5. Där är P.O. Evertsson som har superchans snurret idag. Bertil 5.
enkel femma. 099 575 75 är telefonnumret för dig som får bingo. Kan du ringa in och vinna någon av våra lådor som har tennistema idag. Hur konstigt det kan låta. Gustav 50 50. Det är Ingela Andersson som tog lådchansen förra veckan. Hallå Ingela. Ivar 28 28. Gustav 49 49. Olof 72 72. Gustav 53 53. Bertil 7 enkel 7. Där har vi några Lena Philipsson fans. De har gjort t-shirts för att komma hit idag. Vad gör man inte? Olof 61 61. Olof 63 63. Och där ser ni Ulf Wakenius spela så vackert julmusik. Gustav 56 56. 099 575 75 om ni får bingo alltså. Gustav 54 kanske underlätta lite i bingot. Gustav 54. Gustav 57 57. Niklas 42 42. Gustav 48 48. Niklas 41 41. Bertil 1 enkel 1. Där var det bingo. Vi ska tacka Ulf Wakenius så jättemycket. Du återkommer lite senare i bingorna också. Jag skulle kunna gå ner till ett vägskäl och sälja min själ när som helst för att få spela som Ulf. Vi sätter på korken på duttpennorna så länge. Och ring in på 099 575 75 om ni har fått bingo. Nu ska vi gå ner till extra chansen här och dra någon som får komma hit, inte nästa program då på uppesittarkvällen, men väl på säsongspremiären i vår, eller vår, 8 januari drar vi igång igen med det här lokomotivet som aldrig riktigt stannar, Bingolotto. Airi Andersson. Airi, du får komma hit den 8 januari i Trollhättan. Du får komma hit i Göteborg, men du bor i Trollhättan. Stoppa dig här i fickan så länge. Ska vi se, ska vi ta och göra det där gamla pojkbuset också, ringa upp någon här, ska vi se hur det går. 7 12. Man kan inte säga telefonnumret heller, för då vet de ju att det är vi som ringer. Är vi framme? Kanske ut och ljusstöka. Hur många signaler ska du säga? Två till. Tre, två. Tänk vilken chans. Det är Birgit. Tjena Birgit.
Ja, hej. Hej, jag ringer på den där annonsen om en obruten serie av tidningen C från 1979. Ja, nu skojar du. Min fru var fröken April där och tänkte det vore kul för barnen kanske. Ja, men jag ser på tv nu. Nej, du gör det va? Ja. Banne mig, då får jag fortsätta leta på Blocket eller någonting för att hitta den där serien om jag... Vad sa du nu? För att hitta en obruten serie av tidningen C från 1979. Ja. Då får jag leta vidare. Ja, jajamän. Hur är läget med dig? Jo då, det är bara fint, ja. Har du fått någon jul i kroppen? Ja då, jag håller på och städar och grejer nu. Va? Ja, jag håller på och städar och... Gör du det? Ja, jajamän. Du, när du är klar där, kan du komma hem till mig då, tror du, och ta några tag? Det ska jag gärna göra. Du gör det? Ja då. Stanna kvar, det här kommer jag att hålla dig. Nu har du sagt det i tv. Jajamän, det förstår jag. Så att jag dyker väl upp. Ja, och feja på lite grann där. Ja. Det låter jättebra. Ja. Du, vad vill du ha för låda, Birgit? Ja, du, det var inte lätt att veta, men jag tar nog nummer 7. Ja, du lät ju tvärsäker i alla fall. Jo, jag har alltid tänkt på 7 tycker jag. Du, om jag kommer fram någon gång så ska jag ta nummer 7. Ja, just och det. Nu kom du inte fram utan nu ringde jag upp istället. Ja, det var verkligen en överraskning. Sitter du och spelar eller? Ja, det gjorde jag nog faktiskt. Ja, titta, ibland behöver man inte få en bingo. Ja, det behöver man ju inte, för det fick jag inte nu den gången. Nej. Birgit, ja? Nu kollar vi på 7:an. Ja, tack du. Grand Slam. Nu ska vi vara tysta. Jag har vunnit 6 Grand Slam-titlar, varav 2 stycken i Wimbledon 1988-1990. Jag har själv varit bosatt i London under många år och nu är det din tur att uppleva den fantastiska staden London. Grattis, du har vunnit en resa dit för 2 personer. Hänger du med där, Birgit? Du ska få åka till London alltså. Till Stefan Edbergs favoritstad. Hon la på där, Birgit. Birgit! Hon blev så chockad. Men hon blev glad i alla fall, tror jag. Hon blev så glad som hon la på luren. Ha det bra, Birgit! Hej så länge! Vi lottar ut lite solresor nu. Ja. Det är 50 stycken vinnare som vinner 5000 kronor i form av en solresa. Grattis ni som får åka till ett bättre liv kan man nästan säga. Lottnumren ska vara 16 467, 32 117 eller 24 074. Då får man åka till solen för 5000 kronor. Hallå i luren. Har vi någon med oss? Ja. Det är hej. Marianne Gustafsson. Tjena Marianne, hur är läget? Jo, det är bra, fast det... hjärtat är på högvarv. Jasså, varför det då? Har du blåsljud eller? Nej, det har jag inte. Vad är det då? Nej, det är för att jag kom fram här. Ja, men du ringde ju. Ja, jag ringt 150-11 gånger förut. Men... Och så kommer man fram och så känner man, ja. Varför gjorde jag det här nu då? Ja, just det. Så ångrar det? Ska vi ta in... Nej, inte ångrar mig gör jag inte. Nej, du får ångra det om du... Nej. Det gör jag inte. Ja, nu är du framme i alla fall. Ja, jag är det. Och du Marianne, ja. Vad som än händer nu så kommer du inte att göra illa det. Nej. Ingen smärta kommer att uppstå. Nej. Det är väl skönt. Ja, det låter bra. Ja, det låter bra. Du, vad vill du ha för nummer på lådan då? Jag tar 5. Låda nummer 5. Mm. Då ska jag se. Har du hållit på att stöka också och städat och fejat som Birgit? Nej, inte idag så mycket. Idag tittar bara på sporten. Vilka vann? Ja, det var ju, vad heter hon? Anna-Karin Olofsson. Ja, hur gick det för henne? Ja, det gick bra. Hon blev väckta. Då går det bra. Ja, det gör jag. Vi tar och tittar på din 5:a så länge. Ja, jag får göra det så jag lugnar ner mig här. Marianne! Spänningen fortsätter. Du ska spela färg-5:an då, ja. Åh, herregud. Ja. Ångrar du det fortfarande? Nej, det gör jag inte. Nej, det förstår jag. Jag ska ta in den här så ser jag den lite bättre så. Vad vill du ha för nummer? Ja, vi gör som alla andra då, börjar på 5. Du tar på 5:an. Ja. Där uppe i hörnet, ja. Först ut på färg-5:an, Marianne. Ja. Va? Usch, ja. Usch! Ja. Så ska man, så ska man inte säga när man har vunnit mat för 100 000 kronor, Marianne. Ja. Nu blir man tjock igen då. Jag har jämt gör och banta här flera omgångar ju. Ja, du får fortsätta jojo-banta du, Marianne. Ja, får göra det. Vad tacksam du låter. Ja, blir man tjock igen då? Ja. Jag har vunnit 100 000 i mat. Ja. Nummer, vad var det mer då? 8. Nummer 8.
Är du tjock nu då, Marianne, eller? Nej, inte sådär. Men... lite för mycket i alla fall. Ja, ja. Ja. Lite mer kan du... Och vet du vad, nej. Marianne? Du nej. Kommer att bli tjock i plånboken också. Nu kommer en jättestora mjäll som regnar ner från himlen här. Oj, oj, oj. Ja du, Marianne, det lönar sig att spela bingolotto och ringa in fast man är nervös ibland. Ja. Nu är du miljonär. Ja, nu är jag det. Bara se sådär. Ja, jag är kanske förut med eftersom jag bor i villa så kanske. Ja. Man får räkna det kanske som miljonär också. Ja, det får man göra, ja. I och för sig. Men miljonär är man inte ofta, eller? Nej, man är inte det. Vad vill du ha för nummer nu? Vi tar 19. 19. Då ska vi se här så. Du får ut och motionera, för du har vunnit fritids- och sportartiklar för 15 000 kronor också. Ja, det passar ju bra då. Vad vill du ha för nummer nu, Marianne? Ja, nu tar jag... Oj, det var så långt. 17. 17. Mm. Det går bra idag du, Marianne. Ja, än så länge gör du det. Ja. Ja. Men nu tar det stopp, så någon Volvo släpper vi inte till nej, till dig. Nej, nej, det är bra. Jag har en bra bil ändå. Du har 1 000 000 kronor också, du, Marianne. Ja, jag är ju miljonär. Och du har mat för 100 000 kronor, fritidsartiklar och sportartiklar för 15 000 kronor. Ja, vad trevligt. God jul och grått nytt år. Tack detsamma. Hej då. Tack, tack. Hej då. Hej. Hallå. Har jag mjäll? Säger de här. Hallå. Hallå. Tjena. Tjena. Hur är läget? Det är bra. Vad gör du? Jävligt bra. Sitter och tittar på dig. Va? Hur bra var det? Nej. Hur bra var det? Och det är skitbra. Det är skitbra? Ja. Tycker du så jävligt bra alldeles nyss? Ja. Ja, du anar inte vad... Nu har du hela svenska folket emot dig när du har sagt jävla bra. Alltså. Ja, jag brukar säga jädra och jäkla och då får jag få mycket mejl om det. Ja, förlåt. Så mycket brev. Förlåt. Ja. Ingvar, vad vill du ha för nummer? Ja... Ska vi ta 6 då? 6? Ja. Vad gör du annars när du inte spelar bingolotto då? Ja, jag jobbar med kor. Bonde helt enkelt? Ja, jag jobbar åt en bonde. Avbytare i djurstallar? Ja. Eller dräng? Ja, dräng. Är du dräng? Tänk att drängyrket finns kvar. Ja. Ja. Är du Alfred? Ja, ungefär. Ja, då förstår jag precis. Okej. Okay. Ingvar, nu kollar vi på låda nummer 6. Gör det. En solresa. Nu är det slut på mockandet, för du ska åka till Egypten, Ingvar. Oj, oj, oj. Och där kan du mocka efter kameler om du vill. Ja. Men det är faktiskt få platser i världen som kan erbjuda sådana kulturskatter och sevärdheter och sol och bad i samma utsträckning som Egypten kan faktiskt. Ja, det låter bra. Det låter väl... Ja, det låter jättebra tycker jag, Ingvar. Ha det så himla bra. Värdet på den här resan, ja det står faktiskt inte, men hur som helst. Värdet rent i hjärtat är stort. Ja. Puss och kram, Ingvar. Tack detsamma. Hej då. Hej. Hej, Sveis i Lingonskogen. Hallå, hallå. Tjena, tjenare. Margit Stridsberg. Margit Stridsberg? Ja. Tjenare, hur är läget? Jo, det är toppen. Det är det? Ja. Det är klart. Är du redo för en liten kort lådbatalj, Stridsberg? Ja, jag är redo för nummer 4. Du är redo för nummer 4. Vad var det du ringde ifrån? Jag ringer från Heraldstorp. Ah. Och hur är läget där? Det blir en grön vinter där också, va? Grön jul. Ja, här är kallt och fint. Ja, kallt och fint, men också ganska grönt, va? Ja, det är det. Tråkigt, tråkigt. Marianne? Margit, förlåt. Nu tar vi och tittar på låda nummer 4. Okej. Okay. Grand Slam. Nu ska vi vara tysta, men stanna kvar på luren. Ja. Ett stort grattis. Du ska få åka till Paris där jag har haft underbara minnen både på och utanför banan. Jag friade till min fru uppe i Eiffeltornet och i år lyckades jag vinna franska mästerskapen i dubbel och fullbordade därmed genom att ha vunnit alla 4 Grand Slam i dubbel. Ha en trevlig resa. Stort grattis. Hängde du med där, Margit? Ja. Du ska få åka till Paris, till Björkmans favoritstad. Tack. Det var så lite. Skicka vykort, vet jag. Det är vad jag gör. Puss och kram, Margit. Tack. Hej då. Hej då. Det här programmet kan man ju se som lite stretch och uppvärmning inför den stora uppesittarkvällen som sker på fredag den här kommande veckan. Och därför har vi infört på den här veckans lott ett julnummer med chans att vinna 250 000 kronor. 250 000 kronor. Nu har jag jobbat här så länge så att jag säger 250 000 kronor som om det vore blodpudding, men det är ju skitmycket pengar, förlåt mig. Men
Titta på era lotter nu och ta fram julnumret så ska vi se. 250 000 kronor om man har alla sju siffror rätt. Den är på framsidan av lotten, julnumret. Sex miljoner 220 000 38. Då har man vunnit 250 000 kronor. 220 000 38. Då har man vunnit 10 000 kronor. 20 000 38 000 kronor. Och har man 38, då har man 0038. Då har man vunnit 500 kronor. Och 038, då har man vunnit två Sverigelotter. Men två Sverigelotter, då har man chans på 12 miljoner om de ger riktigt valuta för pengarna. 250 000 kronor vanns på en lott såld i Helsingborg. Så där jublas det för fulla muggar nu. Det ger tydligen utslag på Richterskalan också, säger de här. Som sagt, jag var inne på det tidigare. Uppe sitta kvällen. Sitta lottlös då, det är inte smart. Bingolottos uppe sitta kväll med massor av vinster. Folkets superchans. Extra mycket bilar. Motorcyklar, resor och kontanter. Jill Jonsson, Roger Pontare, Idol Agnes och Freddy Wadling. Och i rimstugan finns Claes Malmberg, Py Bäckman, Jan Bylund, Fredrik Reinfeldt och Lars Ohly. Och som kronan på verket har vi Peter Apelgren i vår för året inrättade julakut. Jag hade en chef en gång som sa till mig: Rickard, det finns två måsten i livet. Man måste välja och man måste dö. Om jag vore du så skulle jag välja att titta på Bingolotto och så uppe sitta kväll på fredag. Allt annat är dårskap. Nu ska vi gå vidare till det här. Det är New York. Staden som aldrig sover. Och resan till New York kan bli din. Och där, väl där kommer du bo på Roosevelt Hotel mitt på Manhattan. Och där kommer också vår tids största svenska magiker att uppträda. Joe Labero har sin show där i mars och den kommer du att få se. När du ändå är där så kan du också ta och besöka någon av teatrarna. Mamma Mia, spelman på taket. Eller varför inte kolla in Henke Lundqvist när han spelar med New York Rangers. 099 435 35 är telefonnumret om du vill ha den här New York-resan. Och 61 och 8. 61 eller 8 ska du ha som slutsiffra på din lott. Om du ska ringa in på den här New York-resan. Jag lovar dig, du kommer inte att bli besviken. Har vi några frågor på den inringningen? Nej, då tar vi en bensträckare. Så kan du få ta och ringa in på den New York-resan så länge. 099 435 35. Telefonnumret alltså. Vi tar en paus. Vi är tillbaka med Per Gessle och Lena Philipsson. Hej så länge. Välkomna till andra perioden av Bingolotto. Vi har Per Gessle och Lena Philipsson med oss. Och precis i början av programmet så berättade jag för tittarna och för dig, Per, om brevet som du skrev till Sveriges Radio Halland där du klagade på musiken. Det var för lite rock'n'roll och för mycket dragspel. Ja, precis. Har du tänkt på att nu är det du som är den mest spelade i radion nu för tiden? Och det är unga Halmstad-killar som skriver låtar och skickar in brev till radion och säger: ta bort. Ja, det är tufft. Det är hårt. Ja, ja men det är, så är det ju. Ja. Men du, det här Son of a Plumber som du håller på med nu, berätta, vad är det för projekt? Liksom? Hur ska man ta det? Ja, det är egentligen en hyllning till mina tidiga tonårsår. Till den musiken som jag växte upp med. Så det är egentligen det är en platta på engelska som du hör. Men är det ett hobbyband som man brukar säga? Ja, eller? Det är ett projekt. Liksom. Det, ja. Det har varit fantastiskt skojigt att spela in. Och Roxette då? Roxette, ja, vi får se vad som händer. Vi firar ju 20 år nästa år med Roxette. Vi får se om vi hittar på någonting. Det var jätteskoj. Men nu är det Son of a Plumber. Nu är det Son of a Plumber. Och det här med rörmokare, som Plumber är rörmokare. Det är ju det är ont om rörmokare nu för tiden. Det är svårt med nyrekryteringen faktiskt för rörmokare. Men titta bara på Per Gessle här så ska ni se vilket framtidsyrke det är. Varsågoda, Son of a Plumber. Monday, Joanna spends an hour with a magazine. The
today's kind of gray and so lazy. She goes, and hey boy, Joanna's in the mirror in a dressing gown, talking to a friend who lives uptown. She goes, Says, Son of a Plumber. Per Gessle med anhang, med kompisar. Man blir lite hungrig när man lyssnar på bra musik, hörrni. Vi tar i dessa tider, passar det också bra med lite julmat. För 1 000 kronor är det som 83 stycken vinnare kommer att kunna handla för. Man kan handla mat med mera också för de här pengarna. 9190 ska det stå på lotten om man har vunnit 1 000 kronor julmat med mera. Vi hade en inringning innan pausen till New York där Joe Labero sätter upp en trolleri och magisk show. Vinnaren till den fantastiska resan värd 32 000 kronor plus 10 000 kronor i fickpengar. Det glömde jag säga, men hon ringde ändå och vann. Kerstin Enesund från Junosuando. Jag vet var det ligger. Om man svänger höger vid Stureplan och så fortsätter man bara rakt fram tills man ser skylten Junosuando, då är man framme. Nu spelar vi bingo, mina damer och herrar. Detta spel som driver spanjorer ut ur husen, miljontals är det, och som också finansierar många idrottsföreningar runt om i Sverige. En vågrätt rad ger 100 kronor, två vågrätta rader ger 500 kronor. Hörnbingo, då får man vara med på uppesittarkvällen på fredag. Med en alldeles gratis lott som man kan vinna mycket grejer på. Vi har ett vinsträng som är större än på flera år där. Men nu är det dags för tvåans bingo. Lycka till där hemma.
Gustav 56. Femma sexa. Olof 66. Sexa. Och där sitter Ulf Wakenius. Aktuell med en skiva Notes from the Heart. Där han spelar Keith Jarrett-låtar. Gustav 58. Femma, åtta. Ivar 16. Etta, sexa. Bertil 3. Enkel 3. Bertil 1. Enkel 1. Olof 62. Sexa 2. Niklas 36. Trea sexa. Och 099 575 75 är telefonnumret om ni får bingo. Bertil 5 kan ni dutta för så länge. Bertil 5, enkel femma. Bertil 9, enkel nia. Ivar 20, 2-0. Gustav 48, 4-8. Niklas 33, 3-3. Gud vad vackert. Olof 64. 6-4. Ivar 29. 2-9. Gustav 54. 5-4. Bertil 12. 1-2. Oj, där har vi en fet bingo. Niklas 38, 3-8. Är det någon förening från Torslanda som är här så kan ni vinka nu. Nu är ni med i TV. Gustav 53. 5-3. En hel busslast har kommit hit idag. Niklas 37. 3-7. Bertil 11. 1-1. Niklas 39. 3-9. Då var det klart med bingo nummer 2. Tack så hemskt mycket. Ulf Wakenius, vad vackert du spelar. Det är fantastiskt kul att du är här. Jätteroligt. Notes from the heart. Verkligen, det hörs. Och vi ska välkomna, ni kan fortsätta applådera mina damer och herrar, för Ingela Andersson och Inger Larsson sitter med här i soffan.
Hej på er. Hej. Ingela, du tog lådchansen förra veckan. Jajamensan. Det gjorde du rätt i, tycker jag. Ja. Syssla med vattengympa. Ja. Vad är grejen? Varför står man i vatten och gör samma rörelser som man kan göra på land egentligen? Ja, du, det kan man undra, men det är en skonsam träningsform då. Så jag har wet west då. Så att kör jogging i... Vad heter det? Wet west. Ja. Du liksom joggar i vattnet då. Alltså det är ett midjebälte som... Jajamensan. Men man sjunker in, man står på botten liksom. Ja, du går på djupt vatten då, så att det är du hänger fritt då. Jogga i flytväst? Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Ja. Skonsamt för leder och varmt där, 33 grader. Det måste jag testa. Det får du göra. Det måste jag testa. Ja, ja. Du, vad vill du ha för låda? Ja, du, jag tror vi kör på låda 12. 12? Nej, 12. Du, Västerås, gör du egna saltgurkor eller hur? Köper du? Nej, jag köper. Du köper? Jag ska vara ärlig. Ja, ja, det är från precis. Västerås. Vi kollar på 12:an då. Det gör vi. Grand Slam, nu ska vi vara tysta här inne. Hejsan, jag har vunnit 7 Grand Slam-titlar i tennis. En av dem var i US Open. Nu ska du få chansen att tillsammans med en kompis åka till New York, en av världens absolut häftigaste städer. Det kan jag intyga om själv, jag har bott där i 2 år. Grattis till det och ha en trevlig fortsatt bingolottokväll. Det är inte illa, Ingela. Nej, du. Har du varit där? Nej. I New York? Nej, aldrig. Grattis, du kommer... Ja, det är en fantastisk upplevelse första gången man kommer dit. Ja, jag lovar, du kommer inte att bli besviken. Det låter bra det. Skickar vi kort nu? Det lovar jag. Ja, ja. Inger Larsson, välkommen hit du också. Det drog jag i extra chansen förra veckan. Ja. Från Gävle. Ja. Och vet du vad, det är lustigt att det visar sig att du bor... Är det 1 eller 2 trappor över farmor? En trappa ovanför. En trappa ovanför min farmor. Ja. Hur är hon att ha under sig? Hon är bra. Hon är bra. Ja, ja. Hon spelar inte för mycket heavy metal på nätterna så inte. Nej, jag har inte hört det. Inte. Hon är svår på heavy metal. Hon är inne på death metal och sånt där också. Mm. Men vi familjen har sagt nej, du får ingen såna skivor till julklapp. Nej, och det är så bra. Ja, men du Inger, egentligen i Gävle säger man väl Inger. Ja, vi säger så. Inger. Ja. Inger och Peter. Ja. Du, ta med den här lotten till farmor. Det ska jag och så stoppar du in den i brevinkastet. Det är uppesittar kvällen som kan titta och dutta. Ja, just det. Jag ska gå in. Ja, och nu behåller du inte den där själv. Ja. Nej. Inge, vad vill du ha för låda? Ja, nummer 12 tror jag. Nej 12 var det tagen, men 8. Nummer 8? Ja. Ska vi ta och titta vad som gömmer sig bakom låda nummer 8 då? Är du beredd? Ja, jag är beredd. Då kör vi. Grand Slam! Du ska få resa. Nu får vi vara tysta och lyssna. Hej alla bingolottospelare. År 2002 upplevde jag mitt största ögonblick som tennisspelare när jag lyckades vinna Australian Open. Efter det så har självklart Australien fått en speciell plats i mitt hjärta. Så därför vill jag skicka dig och en vän på en resa ner dit nu. Ha det så trevligt och stort grattis. Inger, hängde du med där? Ja. Du ska få åka till Australien, till Sydney. Inte jag, men min son och din hans son? Sambo. Ja. Och hans sambo? Det är hans låt. Ja. Men du får ett vykort från hans son, din son i alla fall. Ja. Ha det så trevligt och hälsa farmor. Ja, tack. Hej då. Ja, vi rullar vidare. Vi lottar ut den här, en Harley Davidson. Så där till våren, vilken härlig vårlök va? Det är en Sportster 883 standard, hypermodern sak, men med klassisk design. 89 900 kronor är den värd. Grattis, lyckliga bingolotto-vinnare. Serien är 5069, lottnumret är 51 904. De har vunnit den här. Lotten är såld i Tidan. Så ser ni någon Harley Davidson i Tidan här nu i vår, då vet ni att det där var en kille eller tjej som var smart nog att spela bingolotto. Hallå! Hallå! Hej, hur är läget? Hallå. Hur är läget? Ja. Ja, det låter bra. Mm. Mm. Annars, bilen går bra? Ja, det gör jag. Men du, vad heter du? Jag heter Karina, men jag ringer åt Ester. Okej, okay. Men var sitter Ester då? Hon sitter och tittar på TV någon. Och var är den någonstans då? Inne i rummet, jag står i köket. Men får inte Ester vara med då?
Nej, men det var bättre hon tittade på TV. Okej, men det är Ester som har vunnit. Ja, det är Ester som har vunnit. Kan hon skrika någonting så vi vet att Ester är där? Ropa Ester. Hej på dig. Hej på dig, Ester. Hur är det läget? Vad sa hon? Ja, vilket roligt sätt. Vi måste sluta träffas på det här sättet, Ester. Vad sa hon nu? Det går bra. Det går bra. Kan hon inte komma till telefonen, Ester? Kom till telefonen, Ester. Ja, får ni prata båda två här. Ja. Ja. Hon kom, Ester. Kom så. Kom så. Kom där, Ester. Ester. Kom. Ja. Hej, Ester. Hallå. Är det du som har fått bingo, Ester? Det hörs ju så dåligt in här. Få tillbaka Karina igen då. Ja. Jag väntar då. Ja. Ja. Vilket kaos det här blev. Ja, hallå. Hej Karina. Hej. Hej. Du, vilket lådnummer vill Ester ha? Vilket nummer, Ester? Tvåan. Tvåan? Ja. Okej, Karina, du blir som ett sånt här språkrör. Ja. Eller hur? Mellan oss här. Ja. De brukar ha skepparkrans. Ser ut som träslös magistrar. Vi kollar vad som döljer sig bakom tvåan här nu. Ja. Julmat. Ja, vad bra. Ja, det är väl bra. Ja, jättebra. Titta vilket dingnande julbord här. Och vet du hur mycket det är värt? Det är mat, julmatspengar för 15 000 kronor. Gud. Det räcker över 13 helgen det. Ni klarar det ända till påska. Hej då Karina. Hej då. Hälsa Ester. Ja, hej då. Puss och kram och nyp i stjärten på er båda två. Tack. Hej. Hej. Vilket roligt jobb jag har. Hallå. Hallå, ja. Tjena, hur läget? Jo då, det är bra. Det knallar. Speciellt när man kommer fram. Ja, äntligen va? Ja, det kan man nog säga. Vilket lådnummer vill du ha? Jag tror jag går på nummer 8 som vanligt. Ja, men den är tagen. Då tar vi 9. Då tar vi 9, ja. Som vanligt när 8 är tagen. Ja. Ja. Vad hette du, sa du? Alf. Tjena, Alf. Hej. Du, nu ska vi kolla på låda nummer 9 nu då. Det kan vi göra, ja. Det kan bli intressant. Har du julstökat någonting också idag? Ja, och sådär lite grann. Om man är pensionär kan man ta lite grann... Det är då. Ja, har du gjort skinkan? Det tror jag inte jag duger till, nej. Duger du inte till att göra en skinka? Nej, då kan du inte äta den. Jag är inte så bra på att laga. Jag kan bara smaka. Okej. Okay. Ja. Ja, men det är alltid något, vet du. Någon ska äta upp den också. Mm. Men hur är det? Är du en sån här som misslyckas med en tallrikfil också, eller? Nej, det brukar jag lyckas. Bra, din mästerkock, Alf. Ja. Vi kollar på låda nummer 9. Ja, det gör vi. Årets julklapp. Inte enligt handel, men enligt folk på stan kan man säga. Det är en sån här, en 42-tums plasma-tv. Oj då. En vägg-tv. Du slipper allt det här jobbiga bakom tv. Du kan hänga upp det som en tavla på väggen, Alf. Det var väl inte illa dig. 42 tum. Oj, sån. Kalanka kommer att vara så här stor i då din tv. Då kan man lägga glasögonen. Va? Då kan man lägga glasögonen. Ja, du får förlänga glasögonen. Ja. Alltså, du får sån här Elton John-glasögon. Ja, precis. Ja. Lycka till. Bingolotto kommer att bli större än någonsin i ditt vardagsrum. Jaha. Jättebra, Alf. Okej. Okay. God jul och grått nytt hår. Detsamma. Hej då. Hej. Vi har ju extra många bilar idag. Nu låter vi ut 4 stycken såna här. Det är Volvo V50 Edition till ett värde av 228 600 kronor styck. Det är 4 stycken som vinner. Serien ska vara 5066, lott nummer 28825. Eller serie 5069 och lott nummer 37531. Serie 5071 och lott nummer 42578. Och den sista där hann inte jag med att se faktiskt. Sista serien och lottnumret. Vi återkommer till den lite senare också då. Hörrni, allvarligt talat. Hur mår vi egentligen? Strax är det dags för uppesittaren. Uppesittarkvällen. Ska vi ta och titta på den här förresten? Här, vi ska gå bort hit nu. Det är jag som är lite förvirrad. Det här, mina damer och herrar, det här är en flanellograf. Flanellografen är föregångaren till bredbandet och internet. Man hade det på den tiden jag gick i skolan. Här ska jag visa vilka det är som kommer till uppesittarkvällen på fredag.
Det här är inte Shirley Clamp. Det här är Py Bäckman faktiskt. Hon kommer att sitta med i våran rimstuga. Idol Agnes. Hon kommer också att medverka och sjunga för allt vad tygen håller. Roger Pontare. Oh. Han kommer att sjunga med en oefterhärmlig frisyr, precis som vanligt. Christian Olsson kommer hit. Han har lämnat spikskorna i Monaco. Fira jul med mamsen och pappsen. Titta förbi hos oss kvällen den 23. Och så bygdens son, Freddy Wadling. Ingen kan sjunga nästan så vackert som Freddy Wadling han kan. Han kommer hit och sjunger helt oefterhärmligt. Det kommer att vara ett vinstregn. Vi har så mycket vinster så man har inte sett maken till så mycket vinster i Bingolotto på flera år faktiskt. Och så som kronan på verket har vi Peter Apelgren. Peter kommer att ha hand om en julakut dit man kan höra av sig med alla frågor som har med julen att göra. Alla problem, alla frågetecken kommer att rättas ut av Peter, experter, kunskap och uppslagsverk. Vi har också en fantastisk rimstuga som bland annat innehåller Py Bäckman, Jan Bylund, men Fredrik Reinfeldt och Lars Ohly. De sitter redan nu och tar emot post och mejl faktiskt. De har vikt hela den här veckan för att kunna börja rimma i tid. Dit kan man ringa eller höra av sig. Bingolotto, rimstugan 40951 Göteborg är adressen. Eller om man vill höra av sig till Peter Apelgren så är adressen julakuten@bingolotto.se. Rimstugan har också en mejladress. Den är rimstugan@bingolotto.se. Det om detta. Det är ju på fredag det här när vi drar igång. Nu ska vi ta och känna efter lite grann, allvarligt talat. Hur mår vi i Sverige idag, just nu? Sverige, december 2005. Allt är grått, trist, glåmigt och pessimistiskt. Titta bara här på Christian. Vilken grå och tråkig figur han är. Inte ens automatiska dörrar på köpcentrum öppnar sig när han och många av oss andra går förbi. Vi dricker oss mätta på Kanyang och ovanpå allt detta så har kon sinat och far har fått surbenet. Kräksjukan härjar över landet. Men det finns hopp. Allt kan förändra sig i ett nafs. Om du spelar Bingolotto vill säga, för då kan du vinna en resa till Malaysia. Så att man blir en färgglad kille, precis som Christian blev i ett nafs. Kräksjukan bara försvinner så där. Det är så underbart det här med Bingolotto. Va? Så enkelt är det. 099 436 36 är telefonnumret. 099 436 36 och rätt slutsiffra på lotten ska vara 08 eller 4. Då får man ringa in alltså och resa till paradiset kan man säga, Malaysia. Det är Robinsonön, den ligger i Malaysia. Folk förnedras i flera veckor för att få vara där och kanske vinner om du vinner direkt om du vinner. Om du ringer på 099 436 36. Ska vi prata julkalender nu? Ja, jag förstod piken. Bingolottos julkalender. Där kan man också vinna massor av grejer. Det är bilar och båtar och hus och det är motorcyklar och gud vet allt. Och den här bilen är värd 500 000 kronor. Och om man riktigt tur, då vinner man 1 000 000 kronor. Och alla har samma vinstchans. Lotten säljs ända fram till den 23 december. Så köp en sån här lott. Kolla på eller julkalender. Och så kollar du på våran uppesitta kväll. Den här har också ett litet adventsnummer. 6 192 045. Har man det numret, ja, då har man bara just nu vunnit 250 000 kronor. 250 000 kronor. Grattis. Grattis till 250. Ja, det är värt en applåd faktiskt. Sån är våran julkalender. Vi är strax tillbaka med... Ja, de som har vunnit är på adventsnumret 5066 och lottnummer 28825. Och ja, ni får själv titta på det där. Vi hinner faktiskt inte. Vi återkommer till det, för nu är det dags för nyheter. Hej så länge. Har vi suttit och applådera hela nyheterna faktiskt. En fantastisk nyhetssändning idag. Ovanligt bra får man säga. Det här är tredje akten av familjekomedin Bingolotto som du bevittnar just nu. Innan nyheterna så var det en bilvinnare som jag inte hann med att berätta vem det var som hade vunnit. Det var den sista i den här serien av fyra stycken Volvo V50. Nämligen den som har lott 5067.
Lott nummer 14881. Du har också vunnit den här V50. Lotterna är sålda i Lund, Linköping, Ronneby och Charlottenberg. Då var det klart. Innan nyheterna så hade vi också en inringning till Malaysia. Denna Edens lustgård där också Robinson brukar spelas in. Inringningen är nu avslutad. Det kan vi berätta. Och lite senare så ska vi också prata om och berätta vem det är som vinner den här resan till paradisiska Malaysia. Då ska vi se... Nej! Gabby Grash är det ju som har vunnit den. Gabby Grash. Brats. Brats. Gabby Brats från Motala. Det är du som har vunnit den här resan till Malaysia. Grattis! Det är lite... Oj. Men nu är det i alla fall dags för Per-Olof Evertsson som är truckförande månskensbonde från Lillkyrka. Välkommen hit! Tack så mycket. Hur är det läget? Det är bra. Du, förra veckan så begick du den åttonde dödssynden, nämligen att inte rätta sin bingolott. Ja. Det kunde ha slutat illa. Ja. För du vann superchansen. Ja. Men som tur var så var du prenumerant, eller hur? Var det som räddade mig? Ja, då kan, på det sättet kunde vi lista ut var du bodde och sådär. Ja. Du, månskensbonde, vad gör du då? Du är fritidsbonde lite? Ja, stämmer. Vad gör du då? Var? Nej, jag har lite lantbruk jag håller på med. Ja. Mm. Playboy? Ja, som precis. Man säger. Ja. Är det djur eller vad har du? Nej, inga djur. Nej. Nej, inga djur. Nej. Ja. Du bara plöjer? Ja. Ja. Ska vi gå fram till superchansen? Ja. Kanske kan köpa en ny härlig traktor under våren? Man vet aldrig. Det skulle man behöva, va? Ja. Vad har du för traktor idag? Jag har en Valmet. En Valmet? Ja. Då kan du köpa en John Deere eller en sån här Grålle eller vad ja, det heter. Ja, visst. Det finns en... Du har valt tre snurr. Ja. Och vi ska två nu och ett i slutet av programmet. Ja. Du vet hur det går till. Ja. Det är bara att smacka till på den här röda. Jag ska köra nu. Ja, ta fram bonlapparna nu och slå på. Det ska vi se. Och den där svarta elakingen som passeras där nu. Den vill vi inte ha. Den vill vi inte ha, men nej. Den ger ändå 300 000. Ja. Men det får man ingen hel traktor för, va? Nej, det är knappt. Nej. Men någon elaking lär det inte bli. Den här har ju miljonfart, den här. PO. Stanna nu då. Gå inte över. Batch! Jo. 500 000. En halv miljon. Det var nära, har du. Ja. Det var nära. Men nära skjuter. Ingen har det. Men 500 000, det är inte illa pinkat nu. Ta en 500-ring till här nu då, så har du en miljon. Det är skönt att vara miljonär när man går in i tredje snurret sen. Ja, det är inte dumt. Är inte dyrt att vara bonde så där på fritiden? Jo, det är dyrt. Det är dyrt, kostar mycket. Jo, det är... Nej, har du en elackningstempo eller miljontempo? Det är en miljon. Nu har du en och en halv miljon till. Tack så mycket. Grattis! Det är mycket pengar! Mycket pengar! Peo, ni blir en miljonär. Vi ses om en stund då, ska vi snurra sista snurret med Peo. Freddie Mercury, sångaren i Queen, han sa att det är inte så svårt att nå toppen. Men att stanna kvar på toppen, för det krävs någonting alldeles extra utöver det vanliga. Nästa tjej, hon har just det. Någonting extra utöver det vanliga. Nu är hon inte bara artist längre, nu ska hon vara programledare i Melodifestivalen 2006 också. Jag ger er, mina damer och herrar, Lena Philipsson! Han har så vackert hår. Han har ett sätt att svänga på kroppen när han går. Han jobbar i affär där han säljer dyra kläder. Och alla kvinnor suktar men inga kvinnor får. Han väntar på den rätta. Det syns ganska väl och han har sina skäl och de vill jag veta. Jag hänger i affären där han jobbar ibland. Där har jag handlat allt som jag rimligen kan. Spendera mina pengar om och om igen. Det är så svårt att komma hem igen. Alla mina dagar är den andra lik. Och där jag bor börjar likna en butik. Men jag kan inte låta bli. Det måste bli. Om man
bara ville komma hem till mamma. Han skulle kunna sluta jobba med detsamma. Han skulle aldrig någonsin behöva lämna sängen. Om jag ska vara ärlig så vore det poängen. Du borde mycket bättre för min ekonomi om det var bara bio och mina kläder. Jag hänger i affären där han jobbar ibland. Där har jag handlat allt som jag rimligen kan. Spenderar mina pengar om och om igen. Det är så hårt, så svårt att komma hem. Måste bli vi. Måste bli vi. Måste bli vi. Så vad är det om jag gör av med allt jag har? Om man är kvar hos mig och stannar här i alla dagar. Vi har ett band som ingen annan kan förstå. Ingenting som ni kan se och ingenting som ni kan någonsin få. Måste bli vi. Det måste bli vi. Alla mina dagar är en andra liv. Och där jag bor börjar likna en butik. Men jag kan inte låta bli. Det måste bli vi. Lena Philipsson. Och medan hon försöker glömma killen i affären och pussar ut lite grann, och snart ska hon sätta sig här i soffan också, så tar vi och tar en åktur med den här så länge. Det är en Volvo S60 till ett värde av 261,000 kronor som går till en lycklig bingolotto-vinnare. Med blixtens hastighet så ska vi sappa fram ett nummer. Ett lottnummer serie 5055 och lottnummer 40216 har vunnit den här Volvo S60 alltså. En kanonbil här. Tänk vilket fantastiskt program det här. Man sitter med en liten bingolott och så bara några nummer senare så har man en Volvo S60 till ett värde av 261,000 kronor. Lotten är såld i Bjuv. Grattis. Tack så mycket, Lena. Varsågod. Du kan inte sitta där borta, det är jättekonstigt. Jag vill inte tränga mig på. Jo, då, du är så välkommen hit. Lena Philipsson, det var ju ett fruktansvärt. Gänget! Du har en liten fanbase där uppe. Ja, jag har det. Ja. Det är fantastiskt. Skulle du säga att de där fyra grabbarna där, är det ett typexempel på dina fans? Eller är det så de ser ut? Jag vet inte. Ja, ja. Jo, det kan det vara. Absolut. Ja, de absolut. De fyra i alla fall. Ja, de fyra och så många fler också. Ja. Du, den där låten hade du sopat hem hela Melodifestivalen med. Tror du det? Ja, det tror jag. Det tror jag verkligen. Jaha, ja. Men du ska vara programledare istället för hela det där klubbet. Ja, det är tänkt så. Ja. Är inte det skönt? Jo, det är skönt att inte vara med i tävlingen. Ja, och liksom stå på sidan och se Carola, Kikki Danielsson och hur de håller på sådär. Jo, det är klart, det är en helt annan grej. Jag har ju aldrig gillat det här tävlingsmomentet egentligen. Nej. Det är jättekul att vara med i festivalen ända tills de tar fram de där kuverten och ska sprätta och tala om hur det har gått. Ja. Så det är jag glad över att slippa. Nu kan jag istället hålla de här kuverten extra länge. Just det. Innan jag sprättar och talar. Och gå in liksom, Carola, det kan bli du. Du kan hålla på. Eller inte. Ja, Kikki. Ja, du kan gå in på dem riktigt. Roligt. Ja, det är roligt. Din nya skiva här, den har ju sålde guld första dagen, va?
Ja, det kanske man kan säga. Den var ute. Ja, den har ju gått liksom skyrock. Hur har det gått för efter det? Vet du det? Det har gått bra. Den har faktiskt sålt platina. Har om det? Jag nu ska skryta lite. Har du fått den? Nej, det har jag inte ens. Den ser jag fram emot. Vill du ha den då? Christian. Du menar att du har den här? Ja, jag har den. Det här är den typen av program där man bara delar med sig av grejerna. Fantastiskt. Gratulerar. Tack. Från mig till dig. Fantastiskt, tack. Ja, det var så lite så. Vi har så mycket sånt. Ja, vi har så mycket sånt på lager. Där var den ju. Ja. Kolla. Men du Lena, en grej innan vi lägger av. Det har ju stått så mycket om dig i tidningarna hela året, eller hur? Du vet dig och Martin och privat, bla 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 och paparazzi. Ja. Mm. Den här grejen tycker jag är en av de nesligaste grejer jag har sett. Att du försökte smita från gårdstädningen, du och Martin. Ja, eller hur? Här står de alla och städar, alla era grannar. Ja, men du förstår, jag hade ju ändå ansträngt mig just för att gå ut och hjälpa till. Ja. Och vi var där och släppa runt på lite säckar och krattar och hördat. Och så kommer den där. Det var ju inte alls vad vi hade tänkt oss. Det var så vi var ju duktiga och hjälpte till. Ja. Faktiskt. Det där ska, Janne Josefsson håller på med en dokumentär om det där och går runt och kollar om det verkligen var så. Okay. Kommer med såna här morfade röster och så, jag hjälpte inte lite så mycket. Ja. Du, Lena, det är jättekul att ha det här. Tack. Nu ska vi lira bingo och grattis till platinaplattan. Ja, tack så mycket. Nu kör vi treans bingo. Fatta duttpennorna. En vågrätt rad ger 100 kronor. Två vågrätta rader ger i treans bingo 1000 kronor i sportartiklar. Hörnbingo, då säger jag bara grattis, för då får ni vara med nästa fredag, eller nu på fredag, och spela uppesittarbingo med oss alla. Vi har ett vinstdräng som man inte har sett maken till på flera år. Jag har sagt det hur många gånger som helst. Ingen har missat det. Här kommer treans bingo. Första numret. Lycka till där hemma. Niklas 43. 43. Och där är det ju Ulf Wakenius som spelar som få kan. Bertil 9. Enkel 9. Olof 70, 7-0. Och där ser ni de sportartiklar och fritidsartiklar som man kan vinna. Niklas 36, 3-6. Bertil 13, 1-3. Olof 64. 64. Och där ser ni Frillesås bandyklubb som har förärats föreningschecken den här veckan. Niklas 32. 3-2. Man spelar i division 1 södra. Och vill man veta hur en bandyboll ska slås, ska man fråga Frillesås. Det är så det går. Gustav 58, 5-8. Så går deras bandyramsa. Tjenare. Adam var det där. Gustav 57. 5-7. Ivar 17. 1-7. 099-575-75 om man får bingo. Vi har några tjocka lådor kvar här idag. Gustav 50 kan ni dutta för så länge. Gustav 50, 5-0. Det är tequila det där, va? Tequila? Jag vet inte. Olof 65. 6-5. Gustav 46, 4-6. Titta där, har vi bild. Lena är bäst. Olof 71, 7-1.
Bertil 10, 1-0. Olof 72, 7-2. Smoke on the Water. Ian Gillan satt här där du sitter nu för någon vecka sedan och spelade. Niklas 37, 3-7. Sångaren i Deep Purple måste man säga. Niklas 45, 4-5. Niklas 34, 3-4. Sucka. Ja, jag tycker G48 ska vara nu. Gustav 48 vill du ha. Niklas 33 får du ta så länge. 3-3. Niklas 44, 4-4. Det var något av dina fans som fick bingo, tror jag. Olof 75, 7-5. Olof 67, 6-7. Ivar 28, 2-8. Tack så mycket, Ulf Wakenius. Notes from the Heart heter plattan. Ulf Wakenius, en av våra bästa gitarrister i landet som nyligen vann Guitar People's Prize också. Hörrni, på fredag, då är det uppesittar kväll. Det finns bara ett program på tv då. Bingolottos uppesittar kväll med extra vinster, folkets superchans, massor av bilar, motorcyklar, resor och kontanter. Det är på fredag det. Då kommer också Peter Apelgren, en av världens roligaste män, att ha hand om en julakut. En så kallad, någon slags helpdesk för alla människor som har problem eller några frågor kring julen. Till exempel varför skinkan åker ut och in och hur många gånger skinkan kan åka ut och in i kylen innan den blir äcklig. Och är det farligt när den blir grön? Vad är det där kulprovet man ska göra när man gör knäck och varför skummar julmusten så mycket? Tillsammans med experter, uppslagsverk och sin egna erfarenhet kommer han att svara på alla tittarnas frågor kring jul. Allt det där du har velat fråga om men alltid varit förrädd eller kanske inte fått chansen. Gör det nu. Bingolotto, julakuten, ja ni såg adressen där. Julakuten 40953 Göteborg. Lådchansen, vi har fyra lådor kvar nu. Om en liten stund är det bara en låda kvar. Då är det dags för lådchansen. Man behöver inte ha bingo. Man behöver inte ha rätt slutsiffra på lotten eller någonting. Bara man har en bingolott så får man ta den chansen. 099 231 31 är telefonnumret. 099 231 31. Men någon fick bingo i treans bingo. Hallå. Hej. Hur är läget? Det är bra. Vad heter du? Sonja Persson. Hej Sonja. Hej. Vad har du gjort idag? Vad tog du vägen, Sonja? Jag är här. Ja, vad har du gjort idag? Vad jag har gjort? Jag har städat lite. Ja. Och julat lite. Fick du nog Lucia i dig i veckan? Eller så kan man säga. Fick du nog Lucia i dig i veckan? Det låter helt konstigt. Nej. Såg du nog Lucia-tåg i veckan? Ja, det gjorde jag. Ja. Du, en grej. Min dotters Lucia-tåg, hon är 3 år. Där var en kille som heter Oscar. Han vägrade vara Staffan. Han vägrade vara tomtenisse. Han vägrade vara pepparkaksgubbe. Han klev in som ninja i Lucia-tåget. Jaha. Det är något nytt. Det är coolt. Ja, ja det var det. Jag tänkte på eftersom du heter Sonja. Jaha. Att han var ninja. Ja, ja. Det ja. Var likadant. Fast ändå inte. Vilken låda vill du ha? Nummer ett. Du vet vad det finns kvar, att det finns en härlig färgfemma kvar? Ja, det vet jag. Och sen finns det mycket annat skoj som vi ska dela ut också här. Ja. Vi kollar på ettan. Tack. Är du med Sonja? Ja, med. Multidusch. Det har du längtat efter, en sån här dusch, Sonja. Ja, du. Härliga bad i mjukvarma moln av ånga. Tropiska regn och vattenfall och massagedusch också, oj, Sonja. Oj, oj, oj. Det här är så skönt. Du kommer få ett eget spa hemma i badrummet. Det är bra. Det är jättebra, Sonja. Det är jättebra. 26 000 är den värd.
Tack. Tack. Nu blir du ren till julen. Jullögning, ja. Det blir bra. Ja, det blir det. Hej då. Hej. Hej. En så kallad julalögning. Hallå. Hej, hej. Tjena du. Vad heter du? Börje Rönnbo. Hur är läget där? Det är bra. Det är bra. Du, vad vill du ha för låda? Vilka nummer har vi kvar? 3an, 10an, 11an. 11. 11an? Ja. 11an. Var ringer du ifrån? Från Simrishamn, Rörum, Simrishamn. Oh, det är fint det. Det är fint i Simrishamn. Du, är det inte någonting som händer där kring jul, något speciellt i Simrishamn? Ja, vi firar jul här. Ja, just det. Det var precis det jag tänkte på. Ja, ja. Nej, det var något annat, men jag vet inte vad det var. Du, vi kollar på elvan här. Ja, tack. Det var ju speciellt att ni... Sverigelotten börjar. Ja, tack. Ska vi spela, du och jag? Ja. Ja, du ser. Så ni firar jul där i Simrishamn också. Du, här har jag 25 stycken lotter. Säg ett nummer mellan 1 och 25 så lägger jag upp den lotten här och så ska vi spela Sverigelotten-spelet. Ja. 250 000 kronor kan du vinna. Ja, vilka nummer har du? 1 till 25. 23. 23. Är det någon lyckosiffra eller? Nej. Kan bli. Ja. Det var du säker på, Börje, att det inte var någon lyckosiffra. 23an här. Ja. Ligger uppe. Då ska vi göra så här att vi tar och tänder upp de första tre här. 25 000. 15 000. 250 000. Det är tre sådana vi vill ha, Börje. Ja, tack. Vi tänder upp nästa tre. 250 000. Har du två på 250 000? Jag ser en del. Två på 15 000. Och en på 50 000. En till 250 000 nu. Vi tänder upp den tredje sista här. 25 000. Har du två på 25 000? Och 50 000, två på 50 000. En sista 250 000 nu då. Vi tänder upp den sista lampan. 25 000 kronor! Börje! Ja, tackar för det. Det tackar vi för, va? Ja, tack. Det blir en bra jul i Simrishamn. Hej då, Börje! Hej då, hej. Och vi ska också lotta ut Sverigelotter som ger chans att vinna ända upp till 12 miljoner kronor om man har slutsiffran 043 eller 406 på sin lott. Eller 045, förlåt, 045 406. Då har man vunnit Sverigelotter också. Hallå? Hej, Sveis. Ja, hej, Rickard. Det är Glenn här. Hej, Glenn. Är du från Göteborg? Nej, jag är från Hässelby, Stockholm. Ja, ah, men annars tycker jag alla heter Glenn här i Göteborg nämligen. Ja, jag vet ju. Ja, det är några berömda fotbollsspelare. Ja, och jag vet inte var man än går så. Glenn, hallå Glenn, hallå Glenn. Alla heter Glenn. Ja, ja, visst. Eller Kenny. Eller Kenny, ja. Eller Kenny. Okej. Okay. Var i Stockholm bor du då? I Hässelby åker jag inte. Ja, ah, okej. Okay. I Hässelby. Vilken låda vill du ha? 3an eller 10an? Det är min mamma som har vunnit nu det där, så vi kör över. Hon sa nummer 10. Nummer 10? Ja. Hur gör ni med vinsten då? Har ni gjort upp det innan så att det inte blir någon släktfel? Det är nog min kära mor Eili då som bestämmer det. Okej. Okay. Så hon får ta hela beslutet? Det får hon göra. Om ni ska dela eller inte? Ja, det okay. Har jag ingen koll på alls. Nej. Vi får väl se. Du kommer att ha koll i alla fall. Vi ska titta på låda nummer 10. Okej. Okay. Börje, vi ska spela... Eller Glenn! Ja. Vi ska spela färg femma då, ja. Är det färg femma? Ja! Oj, jag är i köket, vet du, jag har inte hört någonting. Är du i köket? Jag är i köket, alltså hon får skrika numren när jag ser inget. Ja, mamma får skrika numren. Vad vill du ha för nummer? Inte den första, något annat nu. Jag får läxa upp henne lite. Ja, det är bra. Ska du uppfostra mamma nu? Ja, säg ett nummer, mamma där borta. 2005. Man kan åka till månen. Nummer 10 säger hon då. Nummer 10? Ja, det var en överraskning. Det är oerhört roligt sätt att spela färgfemma på. Vi har kört den här tidigare idag också. Mm. Gick ingen vidare. Du, resor 10 000 kronor, Glenn. Fantastiskt. Det är bra. Får du ta med mamma? Ja. Ja? Sen kör vi nog på nummer 17. Nummer 17. Bra spelat. Hon kan det här, din mamma. Hon kan det här. Du har vunnit en Volvo S40. Och Volvo S40, 218 600 kronor är den värd. Fantastiskt. En sprittny sån skickar vi över. Härligt, härligt. Vad vill ni ha nu? Vad ska du ha för nummer nu? Du! Nummer 6 säger hon. Nummer 6, ja. Du har, är du militär eller? Vad är du, Glenn? Nej, jag är ingen militär. Rullstolsmontör.
rullstolsmontör? Precis, ja. Vi gör fina panterade rullstolar. Det måste finnas sådana också. Ni har fått bensin till den här bilen för 5 000 kronor. Härligt. Ja, vi fortsätter, Glenn. Okej, vänta lite. Vi skrek ett nummer, mamma, då. Men... Ja, men jag ser ju inte i köket. Ska ni börja bråka nu också? 15. Herregud. En rullstolsmontör bråkade med mamma i direktsändning. Jag ser rubrikerna imorgon. Ja, visst. Du, bensin för 10 000, men den viker vi in, ser du? Ja, gör vi, ja. Ni har för 5 000 kronor, ni har en Volvo S40 och så har ni resor för 10 000 kronor. Helt fantastiskt, vi är mer än nöjda. Ja, det ska ni vara. Får mamma bestämma hur ni ska dela på det där? Det får hon göra. Hej, Sveis Glenn. Tack, hej. Hälsa mamma. Det ska jag göra. Hej då, hej då. Då har vi bara en låda kvar och det är dags för lådchansen. Hallå. Hej, Sveis. Har vi någon med oss på tråden som har tagit lådchansen? Ja. Tjena, vad heter du? Gunnar Johansson. Ring ifrån? Ulricehamn. Hur är läget där idag? Ja, det är rätt så kallt. Ja. Vill du ha lådan eller vill du komma? Nej, jag vill ha lådan, du. Du vill ha lådan? Ja. Ja, då ska du få lådan, Gunnar. Ja, tackar. Vi tittar på den då. Du, om du testar att ha telefonen lite längre ifrån näsan. Så ska jag säga. Går det bra, Gunnar? Ja. Ja, det går bra. Ja, inte så långt ifrån näsan. Nu kollar vi här på låda nummer 3, Gunnar. Ja, tack. Ja. Sportartiklar har du vunnit. Det är sportartiklar, klädmode och allt man behöver för ett aktivt liv och en aktiv fritid. Är du en sportig kille? Det är jag inte, du. Nej, men det finns andra grejer du kan lägga på soffan och mysa med. Det går säkert bra, ja. 20 000 kronor är hela klubbet värt, ja, i alla fall. Tack. Det är väl jättebra det, Gunnar? Jajamän. Och anledningen till att jag sa det där om näsan och telefonen, det var för att jag hade näsan så lät det så här. Ja. Du förstår? Jag förstår det. Ja. Hej då, Gunnar. Ha det bra. God jul. Detsamma. Ja. Hej då. Tack. Hej, hej. Då, den 8 januari, då kommer Helene Johansson från Värubacka hit. Hon har vunnit lådchansen och då är det ett sprittnytt spelfält hon har att rumstera om i. Superchansen, ska vi också låta ut vem som får spela Superchansen den 8 januari i vår premiären. Serien ska vara 5064. Lottnumret ska vara 32980. Då har man vunnit Superchans snurret och får vara med den 8 januari. Lotten är såld i Malå. I Malå, alltså. Men nu, PO, kommer du ihåg hur mycket du har? 1,5 miljon har du. Och nu är det dags för det sista snurret. Det är bara att smälla till, vet du. Sprid inte ut plågan, utan smacka på. Du tog den precis när elakingen hade passerat. Ja. Det är ett bra mått. Ja. 1,5 miljon. Det går för fort. 1,5 miljon har du. Någon elacking verkar inte bli. Du går på plus. Det blir en ny traktor helt enkelt. Ska det bli 2,5 miljoner kronor? Ska den stanna på 1 miljon? Stanna nu då! Åh! 1,750,000 kronor! Grattis! Verkligen! 1,750,000 kronor. Vi ses på fredag. Då kommer det massor av artister. Det är ett vindsträng ni aldrig har sett maken till. Jo, det har ni, men inte på många år i Bingolotto. Nu är det dags för Per Gessle och Son of a Plumber. Wonderful thoughts about her.
Bingolotto presenterades av SDS Solresor.